alltså, jag blir beskjuten hur jag än vänder. Alltså jag blir beskjuten hur jag än vrider och vrider. Och vad i helvete var det där? Jag flög nästan. Pengar. Alltså, jag downar. Jag vet inte hur jag ska ta mig ur det här. Jag som... Det är som att jag fastnar mellan alla firefights. Jävlar, vad var det, Robert? Jävlar. Jävlar. Ta pengarna som är här. Nej, jag råkar lockpicka för helvete. Okej, nu måste vi flytta pengarna. Vi flyttar pengarna de vi har nu. Kom igen. Ja, hej Robby, flytta pengarna nu. För att nu när det inte är någon polis assault så behöver vi nog inte oroa oss lika mycket. Jag kastar. Oh, jävlar vad slängde långt. Fy fan, du kan ju kasta pengarna istället. Det är fett värt det. Kasta dem till mig, Joel. Kasta dem till mig så går du och hämta nya. Om man lyckas lockpicka. Kom igen. Kom igen, Robin. Vad i helvete har han stoppat vanen? Är han dum i huvud? Han kan ju inte stoppa den här borta. Helvete, jävla fan. Pengar, Harry. Vad fan är det som skjuter mig? Jag tog skada, men jag vet inte vart ifrån. Det är jätteroligt det. Ah, alltså, okej. Okay. Nu tog jag nära på att ta skada igen. Jag blir beskjuten. For whatever reason. Hur mycket har vi? Har vi alla fyra bags? Vi har bara tre stycken. Jag kan försöka fixa den sista. Säg inte att den här jäveln gick under vänen nu, för att bli ledsen. Jag går och fixar den sista. Det är bra ställe att hålla point. Shit. Vi behöver en till. Tayson! Koncentrera eldkraften på hard targets. Jag har inga ammo, jag har 5 skott kvar, boys. Vi måste försöka ta oss till väskorna. Någon av oss. Jag kan springa, jag satsar. Jag blir skadad, jag tar skada som fan just nu. Jag sätter mig här bak, bara för att ladda upp. Varför har jag ingen sköld helt plötsligt? Nej. Jag fan är för bullshit. Okej, lugn. Vi har 20 sekunder. Så alltså, herregud, hur ska jag lyckas fixa det här själv? Alltså, det är bara... Vänta, just det, du har ju revolver. Ja, men nu gjorde jag så att jag kan inte använda pistolen. Till att vara vapen. Jag revivar, hälften. Fittnylle! Thanks, brother. Ja, jag tar skotten. Jag är nära. Nära, mycket nära. Åh, oh, det där är en bulldozer! Åh, jag är död. En fucking bulldozer kom. Va? En bulldozer sköt ner oss. En bulldozer, du kommer måste korsa en bulldozer innan du kan gå dit. Jävla mycket. Har du pengar? Nej. Man måste verkligen ha stav på den här då. Ja, det måste gå fort som fan. Haha, men... Så jag rolar sig i din mask, Robin. Se till när han kommer. Jag försöker se, men det är inte så lätt när du sitter i. Inga pengar. Men hallå, vad är då valuablesen? Kolla andra! Det här är den sista. Jag har hört hejsen. Nej, jag kommer klara det. Lockpicka, fortsätt bara lockpicka. Vi kollar. Åh nej! Spring! Robert. Gå ut den här vägen, passa bakom dig, typ 300 pers också! Det är hejsen bakom dig också. Det finns en doktorbag där inne, Robin. Jag vet. Försök nå doktorsbaggen nu. Spring, go. Helvete. Vi kunde ta den där vägen och gå istället. Ja, exakt. Fan dum igen. Nu ska jag gå till den vägen istället. Fortsätt, go. Vi håller bak i dig, passa bak i dig. Men gå, titta inte bak i dig, fortsätt bara rakt fram. Då, Tyson, slå. Man ska aldrig slå dem. Nu för bulldozen. Eller han kanske är där bakom. Nej, han har gått. Jag tror han har stuckit. Jag ser honom nämligen inte.
Sen sa han just runt hörnet här, jag bara boom. Ja, det hade varit jävligt lustigt. Kom igen, vi klarar det här boys. Nästan, jag drar en sniper bakom men skit i honom. Det laggar lite grann dock för mig. Stabilitet. Vad gillar han? Här klarar det. Ja, vi klarar det, för fan. Det är inte mycket pengar. Alltså det här behöver man verkligen Soulblade till. Det här går inte att göra på något annat sätt. Det är ingen mycket vi får. 60 000. Jag fick exakt råd till 2 ammo bags. Tacka gud för det. Annars hade jag dödat Robin. Mm. Men Johan, du borde kanske börja köra med medkit. Någon av oss måste köra med medkit. Men jag har ju 2 ammo bags nu, så nu spelar det ju faktiskt ingen roll. Vad får jag för någonting? Ja, men jag fick en light. Salt light skojar med mig. Orange, alltså hur kan det komma så att ni får så bra grejer? Alltså oh, vad fan? Kolla vad jag fick till revolven. Ja, jag såg det, men jag fattar inte varför ni får så bra grejer. Jag får ju okay, bara kassa grejer. Ta någon samma ganska enkelt samma ska stå där typ bag som med diamant och diamond harvest. Det är inte så jävla svårt som du har okay, nu, till. Nu boys, nu är det lugnt för nu har jag 2 ammo bags. Jag ska Robin, kolla inte så overkill för man får rätt mycket pengar om man tar såna där. Ja, då. Diamond heist. Jag tycker vi kör diamond heist så kör vi overkill. För nu fick jag en jävligt bra combine vest här. Vi dog på overkill när vi körde igår. När vi skulle ta 14 pengar, såhär juvel eller det. Ja men alltså egentligen så är det ganska easy ändå men... Vi kanske borde köra någonting annat. Jag vet inte, vi kan ju ta den very hard klar då definitivt. Jag menar med tanke på hur länge vi höll dem ändå. Så, ja, Watch Dogs, okej, det här uppdraget är inte så svårt. Fast det är provjobb. Nej, alltså det är inte så svårt, jag har kört det här 1000 gånger. Det har jag också. Ja, jag också. Alla typ kört det 1000 gånger. Ja, ni har också armar. Watch Dogs fanns på betan. Jag vet. Jo, det är ganska gammalt, en ganska gammal heist. Ja, det är bara... Warehold, då kan jag byta till lite lättare rustning. Ja, du borde kanske byta sikte, tror jag. Ja. Nej, alltså jag orkar nog inte byta till något lättare för att alltså, det kommer ändå bli en helvetes firefight att hålla tillbaks dem. Så man kanske kör med shotgun. Ja, exakt. Springa runt där och bara Alltså fan vad jag vill ha, vet du vad jag vill ha på den här då? På, vad heter det nu? Karen, jag vill fan ha long barrel på den. Fan vad chill. Vänta, du. Robin, kan man ha, vad heter det nu, en special barrel och en suppressor på samtidigt? Ja, jag tror det. Alltså, jag bryr mig faktiskt inte om detection risken på det här uppdraget, för att det här blir ändå ett helvete. Det blir en helvetes firefight. Ja, ska vi köra eller? Ja. Nu satsar jag för Soulblade, det är nästa jag köper. För jag har det, jag behöver bara pengarna, så har jag Soulblade. Okej, nu har jag Dr. Bag. Robotstocks on this job. Wear a heavy jacket and carry heavier weapons. We know Hector's transports are getting hit. He'll ride in the back of the truck. Don't let the coke go anywhere. Coke, shit. Okej, vi tar allting. Damn it! They're pulling your truck over. Yes, skaffa. Jag visste vad Watch Dogs var ju. Jag visste vad det här. Helvete vad coolt. Du, om ni vet varför ni ska kasta upp dem. Jo, vi vet. Och sen är det hardware-grejen. Ja, shotgun ser fucked up. Kör med M47 här, nej, det är M47. Men man sa att det kommer att kutta upp här uppe. Vad fan är den här, open? Ah, okej, jag kommer ju downa nu, ja. jag höll på att downa. Jag var beskjuten så förbannat mycket. Nej, alltså jag lyckas, jag har faktiskt börjat fejla på att kasta upp min typ. Jag vet inte varför jag aldrig... Jag rackar kasta pengarna här till dem. Det är som inte bara en shield, dumskallare, det är flera.
alla hjälps åt att hålla utav poliserna, men två stycken transporterar väskor hela tiden. Kan du bara ut dem så här då? Jag har granater. Granater? Ja. Kan man ens ha sånt? Jag har också granater nu. Det finns i bilen. Det finns i bilen granater. Det är något nytt de har gjort. Ni gör det sen här uppdateringen. Aj, skydda mig. Helvete, alltså jag får aldrig upp den. Helvete. Just det, finns doktorbags där inne också. Jag vet, det finns doktorbags och ammunition där inne. Här borde ta en doktorbag, ja. Just nu. Och spara min som jag har på mig. Alltså. Fast det här var D-Coke, ja. De ska inte vara på den sidan. De ska vara inne i huset. Jag vet, men jag kastar bara upp dem hit bara på tillfället nu. Men alltså, vi har dem här uppe för de är mycket säkrare att stå och fixa med dem här än här ute. Ja. Här kan man ju sätta sig ner och kasta in dem in i rummet. Så blir det mycket lättare. Men kom igen! Ni är det, vad fan? Fan Robin, vad fan gör du? Robin. Jag gjorde ingenting. Robin, är du full? Nej. Jag är upp nu. Aj. Alltså, du tror inte att du är det nu. Undrar hur mycket pengar det ligger här alltså på golvet i blåa väskan. Alltså jag lägger ut en ammo bag här inne. Och en här ute. Akta bulldozen boys! Bulldozer? Ja, han är det. Han står under här. Det går inte att skjuta nu för tillfället. Jo. Här är han. Jag försöker spotta honom, jag kan inte spotta honom. Jag spottar bulldozen, hjälp till nu. Alltså jag är flashbangad, jag säger inte ett crap. Vad fan? Om jag åker ner i en latin kommer jag bli resisterad. Vad fan, det är ju folk här inne. Ja. Jag droppar ner en ammo bag då, eller en medic bag då. Vart stoppar medic bagen? Jag behöver den nu. Här. Joel. Herregud, snacka om att man har tur. Vart ligger medic bagen? Du är blind. Jag ser det inte. Här är han. Där. Fan vilken tur vi har. Någon får dock picka upp. Eller jag pickar upp. Men vänta, det är någon som har charges. Ja, vad fan, spräng upp nu. Någon håller utav polisen och så flyttar två. Ammo. Okej, om du står och kastar ner dem så kastar jag in dem till dig. Okej, people, one more bag. We just need one more bag to satisfy Hector. We gotta make some money now. Täck mig då så kastar vi in. Det är i alla fall säkert nu ett tag. Ja, men fortsätt se till att skjuta dem som kommer i närheten. Och skjuta på mig speciellt, för jag håller på att dö här ibland. Så du skjuta från här sköld. Fitt i lönn, där fastnade i dörren. Nej, det var den sista ändå. Kan vi ska ner nu. Helvete vad mycket pengar vi började tjäna. Fort nu, spring. Spring nu. Vi ska upp dit upp, tror jag. No. Det är säkert att gå upp dit. Jo, spring. Alright. Okej då, spring. Nej du, what the fuck. Han körde iväg. Skjut. Skjut ner. Jag hoppar ner och in i bilen. Vi drar, boys. Jag är så förbaskat seg med det här armet ibland. Ah, gud. Helvete. Jo, vad ser du då? Jag var där då. Det var jag som var seg. Men förra var det skjuten för ett bröd. Okej, men nu måste vi upp på taket. För det är en helikopter, han kommer alltid.